dag så öppnar vi liksom ett lexikon, en liten uppslagsbok här i TV2. Och i den boken så kan man få veta saker om blommor och träd. Och det är ju fint nu när vår och sommar är på väg. Idag så ska det handla om en blomma som många kallar för ogräs. Ja, maskrosor finns det gott om. De växer så gott som i hela Sverige. Och blommar i början av maj. Och så gör de uppehåll i allmänhet under sommaren. Men kommer tillbaks med en ny blomning under hösten. Och växer, det gör de nästan överallt också. I vägkanter som här, eller på gräsmattor. Eller där folk har odlat saker. Ja, och tittar man riktigt noga på blomman så ser man att det inte är en blomma utan att det är många hundratals små, små blommor. Och varje sån här blomma ser ut som en lång, smal, gul tunga. Om man bryter utav skälken på maskrosen, den ihålig, så kommer det fram en liten vit vätska. Man kan säga att det nästan sipprar fram sån vätska. Många tycker att maskrosen är en väldigt ful och onyttig och besvärlig blomma. Men egentligen så är maskrosen en väldigt vacker liten blomma. Och dessutom nyttig. Man kan plocka till exempel de små bladen och göra sallad på dem. Bladen är långsmala och flikiga och så går flikarna nedåt. Det är gott i sallad, det kan jag lova. Och dessutom alldeles gratis. Själva blomman, den kan man pressa ihop så man får ut saft ur. Och förr i tiden så sägs det att åtminstone flickorna pressade ur den här saften. Och så tvättade man ansiktet rent med det. Och då blev hyn väldigt fin och mjuk. Och dessutom så tog den bort finnar och andra utslag som man hade i ansiktet. En annan användning, också från förr i tiden, har jag gjort i ordning här. Jag har plockat upp en del rötter ifrån maskrosen och gjort ett halsband. Och man hängde ett sånt här halsband runt halsen. Och det sägs ha hjälpt och gjort ögonen vackrare. Man skulle ha fått en finare glans i ögonen. Och på så sätt så skulle man lättare kunna fånga sin fästman. För det var visst mest flickorna som gjorde de här halsbanden utav maskrosens rötter. Så nog är maskrosen en nyttig och härlig blomma alltid. Ja, den har lätt för att sprida sig, maskrosen. Det är inte bara de långa rötterna som skjuter skott hela tiden som gör att den lätt sprider sig, utan också alla de här fröna som är så vackra att titta på. Det behövs bara lite vind eller någon som blåser på dem så ger de sig iväg och planterar sig.